har bildat två sådana pastorat. Känns mycket bra. Idag så kommer det vara ganska många präster. Vi ska göra lite olika saker. Biskop Johan kommer att leda mässan. Jag tänker predika. Får vi se. Och sen efter gudstjänsten så är alla välkomna att transportera sig till Lillås församlingshem. Där bjuds det på lunch. Varmt välkomna. Hoppas ni tycker att det här ska bli roligt. Ska vi köra det? Ja. Bra. Tycker ni det? Ja. Perfekt. Då kör vi. En kyrkoherde ska som varje präst förkunna Guds ord och förvalta sakramenten och leda församlingens bön och tillbedjan i gudstjänst, undervisa och utöva själavård. Kyrkoherden ska vara församlingens andlige ledare och tillsammans med förtroendevalda och övriga medarbetare se till att allt sker i god ordning och efter Guds vilja. Kyrkoherden ska planera, samråda, uppmuntra, inspirera medarbetarna, fördela uppgifterna i församlingen och verka för församlingens tillväxt i tro på Gud. Du Thomas, du har åtagit dig tjänsten som kyrkoherde här i Hovsta pastorat. Här ska du utöva din tjänst så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen.